Jag heter Niklas Almes, jag är 29 år gammal och håller på med rullstolsprint. Jag är uppvuxen i en liten stad så kunde jag inte hålla på med någon lagidrott. Så då fick jag börja köra i stolen istället. Och som en ren slump så hittade jag och farsan en tävlingsrullstol på Blocket. Det har ju gett mig självständighet, självkänsla, känsla av att jag klarar av saker och gett mig vänner över hela världen. Och nej, det har betytt väldigt, väldigt mycket. Rullstolsprint är precis som 100 meter löpning, så är det 100 meter fast i rullstol då, att man ska ta sig så snabbt som möjligt från punkt A till punkt B. Och det är en, för mig som håller på med en otroligt häftig idrott. För er som inte har testat rullstolsprint eller rullstolsåkning överlag, så tycker jag verkligen ni ska prova det. Det är en otrolig känsla att bara kunna komma ut och röra på sig lite snabbare, och en fantastiskt lätt idrott egentligen, för man behöver bara en rullstol och sig själv. Gemenskapen är också helt otrolig. Jag tycker det är en fantastisk idrott, och jag tycker ni ska ta chansen om ni får den och prova.